Gäddan är ofta den första stora fisk vi kommer i kontakt med. Det är den vi i unga år från bryggkanten kan få se blixtsnabbt attackera fiskar hälften så stora som den själv. Glupskt och våldsamt. Det är förmodligen då vårt intresse för gäddan föds och drömmen om att fånga gammelgäddan tänds. Hur ska vi då bära oss åt för att överlista den fisk vi hyser sån hatkärlek till? Det är just de frågorna vi med olika gäddexperters hjälp vill försöka besvara i det här programmet. I nästan hela vårt land har gäddan enormt fina förutsättningar att trivas och bli stor. Här finns massor av idealtillhåll för den i åar, sjöar och skärgårdsvatten. Där kan den leva skyddad, jaga ostörd och ha tillgång till ett varierat skafferi av bytesfisk. Och vi ska söka gäddan i tre områden. Först i vassrika storälvar i väster, sen i sjöar och vattenmagasin i norr och till sist i bräckta skärgårdsvatten i öster. Gäddan leker under perioden mars till maj beroende på var någonstans den huserar i vårt avlånga land. Leken sker på grunt vatten, ofta på översvämmad gräsmark. En gäddhona på 5 kilo lägger cirka 85 000 romkorn. När gäddynglet är 25-30 mm börjar planktondieten ersättas med bottendjur. 20 cm lång jagar hon byten som är hälften så stora som henne själv. Överlag är gäddan en fiskätare, men andungar och vattensorkar har hittats i gäddmagar. Vanligaste kosten är vitfisk, abborrar, strömming och laxartade fiskar. Kolla. Kolla. En 12-årig gädda med en vikt på 8 kilo behöver årligen kalasa på cirka 55 kilo föda. Det motsvarar över 100 fiskar med en genomsnittsvikt på ett halvt kilo. Gäddhonan blir störst. Efter lekbestyren händer det sig att honan vänder sig om och bokstavligen slukar sin uppvaktande kavaljer. Maxåldern för en gädda är cirka 25 år. Vår gädda heter på latin Esox lucius och är en av fem raser i Esox-familjen. Vår gädda är också den mest utspridda. Den finns över ett enormt område på norra halvklotet, både i Nordamerika och i Eurasien. Vår gädda har troligtvis sin maxvikt runt 35 kilo. Den amerikanska maskin kan däremot väga närmare 50 kilo. Fiskejournalens förnämliga fångststatistik på gäddor över 10 kilo berättar att de flesta gammelgäddor fångas under perioden april till juni. Gäddan finns då på grunt vatten, dels för att leka, dels för att äta upp sig efter fortplantningen. Undersökningar har visat att gäddan då, under 2-3 månader, intar nästan hälften av sitt årliga kosthåll. Anledningen till de alltid så goda vårfångsterna kan alltså förklaras med att gäddan då vistas på djup som vi lätt kan fiska av och att den då är som mest huggvillig. Gäddan har sina givna huggperioder och dessa är lättast att kartlägga just efter leken. Fiske från gryning till skymning kan då avslöja gäddans ofta timslånga jaktperioder. Storgäddan använder minsta möjliga energi för att fånga största möjliga byte. Den kan följaktligen avvakta länge just för att få ett stort byte som sen kan mätta den i dagar. Hos storgäddor har man i magen funnit fisk med en vikt på närmare 40% av gäddans egen. Så även en magnum-magnum-wobbler kan vara en munsbit för en gammelgädda. Efter leken drar sig gäddan mot djupare och syrerikare vatten. Gäddans trivseltemperatur ligger runt 15 grader och det är alltså där du ska fiska efter den. På sommaren kan man behöva presentera betet på 10 meter och djupare. När vattnet på höstkanten åter blir kallare
brukar gäddorna komma tillbaks in på det grunda vattnet. Oktober-november är därför också en tid när många stora gäddor tas. Under vintern är vattnet varmast vid bottnen och det är också gäddornas vintertillhåll. I Nordre och Göta älvs vass och vitfiskrika vatten kan gäddorna leva en ganska ohotad tillvaro och växa sig mycket stora. Gäddor på närmare 20 kilo har här spöfångats. Oftast ligger djupranten mot älvfåran bara någon meter från vasskanten, vilket gör att botten på flera håll snabbt faller från 2 till närmare 10 meter. Vid och längs vasskanten samt ut efter djupranten har också gäddan sitt skafferi. Här lurar den bland annat på stor mört, abborrar och mindre släktingar. På våren och försommaren kan det löna sig att fiska av öppningar i vassen och vasskanten med spinn. Men i övrigt tacklar man bäst denna vattentyp med trolling och mete. Här har vi ankrat upp strategiskt nedströms en ö och där älvens båda strömfåror återförenas. Ett naturligt tillhåll för fisk. Till höger om båten är det knappt meterdjupt vatten. Under båten ligger djupkanten som mycket snabbt faller från 1 till cirka 4 meter. Här kan vi bekvämt spinna av gäddans tillhåll, vare sig den finns på grunt eller djupt vatten. I kylslaget vårvatten är varken gäddan eller dess betesfisk särskilt aktiva. Då gäller det att spinna hem långsamt men ändå varierat. Längre fram på säsongen kan man sätta bättre fart på både skeddrag, wobbler och spinnare. En skicklig fiskare kan lura gäddan till hugg även under icke-huggperioder. Oftast gör han det genom att bjuda på olika beten och ständigt variera spinnhastigheten samt höja och sänka spötoppen. Även i trollingfisket gäller det att variera båtens och betenas fart beroende på säsong. När spötoppen vibrerar har man hittat rätt fart för betet. Ha aldrig mer lina ute än när man kan se toppen vibrera. Trolla kors och tvärs över fiskevattnet. Öka och minska farten. Det får betet att gå oregelbundet upp och ner samt i sidled och se ut som den skadade fisk det ska efterlikna. Presentera också betena på olika avstånd från båten. Då fiskar man effektivt av olika vattenskikt. Klena spinnfiskespön är ingenting för trollingfiskaren. Han vill oftast ha kraftiga spön med en rejäl ryggrad i. Det är nämligen vad som behövs för att ränna ett par kraftiga wobblerkrokar i en hård gäddkäft. God hjälp kan vara att skifta den elastiska monolinan på rullen mot en dakronlina. Den ger genom sin ringa elasticitet en bättre krokning. En trofé av Bengt Hellbergs drygt 13 kilo tunga gädda, fångad 14 dagar före vårt fiske, var den närmsta vi kom storgäddan i Nordre och Göta älv. Gäddan var 132 cm lång och utlekt när den föll för det levande agn Bengt Hellberg serverade. Vi ställer nu kosan norrut för att försöka locka fram en storgädda ur de norrländska sjöarna och vattenmagasinen. Jan Olsson tog en lokal gäddexpert till hjälp för att få råd och tips. Många av våra stora sjöar i norr, främst det i Lappland, har under de senaste decennierna på grund av vattenkraftsutbyggnader ändrat karaktär. Vattennivån i dem har höjts och tidigare strandmarker ligger nu flera meter under vattenytan. De här nya sjöbottnarna som bildas, det är en tuff miljö. Den består bland annat av stora stenblock, men det finns också stubbar av den här typen som jag sitter på nu. Och sådan miljö är naturligtvis en trivselmiljö för fisken. Där hittar de föda och där har de också skyddsplatser. Och en fisk som speciellt tycks trivas här, det är gäddan. En som kan
och som har kunnat följa utvecklingen här under de senaste decennierna, det är Fiskejournalens allt-i-allo-medarbetare uppe i Arjeplog, Jörgen Stenberg. Och vi ska ta och fråga honom vad som har hänt här under de senaste 20 åren. Vad säger du, Jörgen? Ja, vad som har hänt i första hand är att vi fått en massa vattenmagasin som vi tidigare inte haft. Och med ett vattenmagasin menas ju att man dämmer upp en sjö i olika stora omfattning. Den här sjön som vi nu sitter ut med Hornavan är uppdämd en par meter ungefär, 1,5-2 meter. Och här är en relativt ett litet ingrepp. Men då finns ju sjöar som Rebnisjaur som är uppdämd massor med meter, alltså Sädvajaur upp till 17-20 meter. Och då blir ju stora förändringar. Och för gäddans del så innebär det ju att här kommer stora strandmarker som läggs under vatten. Där det finns, där det blir oerhörda näringsansamlingar som gynnar gädda, abborre och sik. Och som missgynnar till exempel öringen. Och det gör ju att man får nästan en explosion utav gädda och abborre i de här sjöarna. Och man kan säga att under de första 10 åren efter en reglering så har man ett fantastiskt gäddfiske i de allra flesta vattenmagasin. Ja, Jörgen, du har ju åtskilliga gammelgäddor på ditt samvete och det var ju inte så många veckor sedan du tog en gädda på närmare 8 kilo nästan utanför ditt fönster hemma i Arjeplog. Och det var då i början på juni. Är det en bra tid för gädda här uppe? Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det där egentligen. Sedan gammalt så har man väl sagt att midsommar och veckorna efter midsommar är den klart bästa gäddtiden här uppe. Men att säga någonting definitivt om vilken tid man ska fiska på, här tror jag är våldsamt svårt, för att där spelar ju väder och vind hemskt mycket in. Som nu sommaren 84 så försköts ju det här, eller vad ska man säga, det tidigare las hela detta fiske med ungefär 2 veckor. Mm. Så att vi har faktiskt i stort sett missat våran högsäsong här. Men under normala omständigheter så ska perioden efter midsommar vara den absolut bästa. Vad har du för vattentemperatur då? För att det måste ju vara det avgörande egentligen. Ja, det där varierar också hemskt mycket. Här vid Hornavan så är ju oerhört låga vattentemperaturer. Här är väl egentligen bara inne i vikarna som du kom upp på en 12-13 grader. Medan då i Storavan och Udjar som ligger söder om tätorten så kanske du har en i större delar av vattenskikten. Men som grundregel kan man säga att man ska fiska gäddan ganska grunt i de här sjöarna. Det ska man göra. Så det finns ju fina exempel på när i fjol bland annat så togs 2 10-kilos gäddor här i Hornavans nedre del på halvmeter djupt vatten. Vilken tid var det då? Jag var någon gång under senare delen av sommaren. Du har ju även en bra period i augusti. Ja, så under vad vi kallar för normal turistsäsong, alltså om vi då börjar 15 juni och framöver till september, så kan man ha fint gäddfiske här uppe. Och hela tiden på grunt vatten. Ja, då uteslutande på grunt vatten. Det finns ju vissa undantag, men att man kan generellt säga på 3 meter eller grundare. Tror du att det beror på att ni har fiskat mest på grunt vatten som det är så? Eller har ni verkligen gjort intensiva försök att ta gäddan på 10-12 meters kanter? Vi har provat, men att det har inte gett något resultat. Och man kan väl anta att vattentemperaturen är så låga i de här närmast fjällartade sjöarna. Så att han inte gärna går där. Han går ju gärna på branter alltså, men det får inte vara just djupare än 3 meter. Och det kan ju bland annat visas utav de verkligt stora gäddor som är tagna här. De är i regel fångade på just 3 meter, 2-3 meter. En mätare bör väl vara yrkesfisket efter gädda här. Mm. Vad lägger de ner på, vilket djup är det? Ja, de hålls i regel på sådana djup. Nu varierar ju som sagt var lite grann. Va? Men att vad vi nu pratar om här är alltså det perioder när man kan tänkas få gädda. Ja. Vintern så verkar de vara mer vad skulle man ha sagt? Ologiska i sitt beteende. De kan dyka upp lite här och var då. För då är det ganska jämna temperaturer kan man anta i hela sjön.
Ja, hur ska man fiska den här uppe? Har du några raka tips? Ja, man får ju utgå ifrån verkligheten i de allra flesta fall. Och verkligheten här uppe för en gädda är dvärgsiken, sällaken, som är en genomsnitt 15 cm lång planktonsik som vi har väl ett 100-tal ton utav i de här tre stora sjöarna. Och här är basföda för både gädda, öring och stora abborre. Så man bör försöka rikta in sig på att använda beten som ser ut som en sik helt enkelt. Typ rappala och sådana robler. Killer och kossamor de här. Och rebeller de här. Mm. Och även stora skeddrag naturligtvis. Du säger att de ska likna dem. Ska de likna dem även i färgen? Eller har du märkt att typ brandgula wobbler går ju väldigt bra på sina håll i södra Sverige? Och plastliknande i gröna beten och sånt här har också slagit i skärgårdsvattnen. Har du någon erfarenhet av det här uppe? Ja, de har väl inte gjort någon större succé. Vi har försökt en hel del med vissa mer spektakulärt färgade beten, men det har inte gett något större resultat. Däremot så kan man väl, säga som så att fiskar man i en åmynning eller någonting liknande med lite brunare vatten, mm, så kan man kanske prova på ett mer färgsprakande bete. Guld och färger? Ja, eller abborrliknande. Något mera överhuvudtaget färggrant. Mm. Som lyser av sig mer i vatten. Kanske en rödvit wobbler eller någonting liknande. Hur går silverblanka skeddrag då, som är så populära på andra håll? Ja då, de går bra. Här är ju inga större problem att få fisk på då. Men som sagt var vatten, siktdjupet varierar ju en del i sjöarna. Och det där styr ju också färgsättningen. Givetvis. För att man kan se ofta också att stora gäddor är hemskt pigga på små spinnare. Typ meps och mira och sådana här. Mm. Och här bevisas ju inte minst av den gädda jag tog här, som du nämnde i inledningen här. Han tog jag på en liten 10 gram spinnare. Mm. Var det en gädda som var inne för att leka då? Nej, och den gäddan hade lekt. Han hade hunnit börja äta upp sig efter leken. Mm. Och jag tog honom väl på drygt halv meter djup vatten. Hugger de på det mesta då också då, eller är de väldigt selektiva redan då? Nej, här är de inte, utan då är de väl som gäddor i allmänhet. Då tar de på i stort sett vad än du kastar ut. Så det liknar i alla fall skärgårdsvatten och stora älvvatten i söder. Att efter leken så äter de det mesta som kommer framför nosen på dem. Ja, då är det inte så noga. Hur ser ditt spö och rull ut? Och vad har du för grovlek på linan? Nej, jag kör väl i stort sett med två olika modeller. Jag är ju hemskt mycket för det här lätta fisket. Så att normalt sett så använder jag ett litet lätt 6,5 fots spö. 0,25-0,30 lina. Sen, ja, i regel. Mm. Även när man känner sig lite mer våghalsig. Men i regel så har jag tafs. Nu är det väl en nackdel att wobblers ibland får lite sämre gång utan tafs. Ja, det är sant. Så då får man göra en sån här avvägning. Vågar jag mig på där eller inte? Kan jag också ha grov nylon där, då blir det bättre gång. Oh ja, här är också en modell. Ja, och spöt så har du 6,5 fot. Ja. Har du haspelrulle? Jag har en liten haspel på det. Använder du den när du fiskar från båt? Nej, och i regel så har jag en multiplikator då, ett modifierat kustspö som är gjort om till trollingsspö. Apropå det, är det lätt att fiska från land? Ja? Både ja och nej. Det finns stora vassviksområden där det är vansinnigt svårt att fiska från land. Mm. Men samtidigt så har du på vissa platser här ganska tvära stränder. Mm. Och det går ju fint att fiska. Mm. Ja, ni har ju en sällsynt berättarförmåga här uppe. Och man hörde för några år sedan om en storgädda vars filéer vägde 13 kilo stycket som var tagen i vattnet här i Arjeplog. Om jag minns rätt så var det i Kakelsjön. Mm. Du som är en sanningsenlig reporter, vad säger du om det här, Jörgen? Ja då, det var ju oerhörda diskussioner om den här gäddan. Jag minns inte om det var 74 eller 75 någon gång det där hände. Det var en äldre man här på orten som var handikappad som fick den här gäddan på nät. På grund av lång gångväg mellan båt och hem så var han tvungen att stycka upp gäddan. Och han insåg väl inte heller vilken enorm gädda det där var för en långt senare. Och här kan man bland annat se genom att han lämnar kvar huvudet på fångstplatsen.
Det där blev så småningom upphittat och konstaterat att det var en jättelik gädda. Och som sagt var, filéerna vägde 27 kilo tillsammans. Och så vitt de som har tittat på det här nu har kunnat bedöma, så är historien sann. Och just Kakel, som är en, vad skulle man ha sagt, en sjö som ligger i anslutning till Hornava, är känd för sina stora gäddor. Här är inte mer än ett år sedan det var en man här som hade ut ett nät och fick på en liknande gädda som man överhuvudtaget inte klarar av att få upp i båten. Trots att han lindade nätet som en påse omkring gäddan, så när fisken tröttnade på uppvaktningen, då simmade han rakt genom masken och försvann. Så att personligen så finner jag inte alls otroligt att gäddan var i den storleken. Så man kan lita på det, och man kan lita på historien här uppe om 30 kilos gäddor. Ja, det tror jag faktiskt. För att en annan sak som kan liksom ge vid handen att det kan vara sant är ju att fiske efter gädda, och speciellt sportfiske efter gädda i de här vattnen, är närmast obefintligt. Här är en gäddfiske med spö, här är som en sekunda sportfiskeform. För här uppe handlar det mesta om röding och öring och harr. Och fisken utöver det är i skräpfisk, och då bryr man sig inte om så mycket. Och här ser man ju bland annat att vi fiskar i strömmarna, där de ofta får grova strömgäddor upp på 10 kilo. Och reaktionen på en sån gädda blir en svordom istället för ett hurra. Ja, kort sagt då, så finns det både stora och små gäddor kvar här uppe. Och de finns i en miljö som är sällsynt vacker. Så att ta och chansa på gäddan när ni är i Norrland, och sök storgäddan just på de här markerna som vi har berättat om nu. Närmare än så kom vi inte gäddan i Norrlandsmiljön. En oturlig gaffning räddade den största åt eftervärlden. Vi begav oss istället söderut till bräckt klart skärgårdsvatten. Per Lindberg och Anders Sköld skulle försöka lotsa oss till det riktigt stora. Vi bad Per berätta om sig och sitt gäddfiske. Mitt fiskintresse började redan som treåring när jag metade mört och abborre i en liten å tillsammans med farfar. Den kanske mest spännande upplevelsen från mitt tidiga sportfiskeliv var en stor skjutare som nästan slet spöt ur händerna på mig, men som jag till sist lyckades landa med hjälp av farfars kraftiga nypor. Den skjutaren gav mig inspiration till ett fortsatt mycket rikt liv som sportfiskare. Nästa viktiga händelse var när jag fick min första gädda. Jag var 8 år och hade lånat pappas spö och cyklat iväg till Långsjön en sen oktoberdag. På min enda wobbler, en 40 grams high-low-lys, klippte det på en gädda som jag efter en dramatisk kamp mellan näckrosorna lyckades landa. Triumfen att komma hem med den gäddan överträffade det mesta. Aldrig har väl en pepparrotsgädda smakat så gott som den.
Fördelen med trailerbåt är att man kan röra sig över mycket stora områden. Ena dagen kan jag fiska i Trosa skärgård och andra dagen i Furusund som ligger cirka 15 mil från Trosa. Jag kan också ge mig iväg på ännu längre expeditioner. Efter en dags körning når jag till exempel de norska fjordarna där man kan ha ett fiske som är helt skilt från gäddfisket hemma i skärgården. Problemet här hemma kan ibland vara att finna en lämplig trailerramp. Man kan ju hoppas att kommunerna bättrar sig och bygger fler ramper. Fiske på friliggande grunnor och djupranter underlättas betydligt om man topomarkerar den. Låt oss säga att vi har en grunna vars topp ligger på 2 meters djup och har djup på 10-15 meter runt omkring sig. Vi bedömer att gäddan står på 2-8 meters djup. Man börjar då lämpligen att markera grundtoppen med en markör och sen zigzagga över djupkurvan och slänga i en markör varje gång man passerar till exempel 5 meters kurvan. Det kan vara lagom med cirka 10 meter mellan markörerna. Det här behöver man bara göra de första gångerna man fiskar på grunnan. När man sen lärt sig hur grunnan ser ut under vattnet så räcker det med en markör på grundtoppen. Ofta kan man börja fisket direkt på den markerade grunnan. Men ibland kan det vara en fördel att låta den vila, kanske en halvtimme innan man börjar fiska. Fisken kan ju ha störts av båten. Att ro ut markörerna stör naturligtvis fisken mindre än att köra ut dem med en vanlig utbordare. Men en elmotor är det allra bästa. Hur finner man då grunnan? Först hittar man en lämplig grunna på sjökortet. Sen letar man upp den med hjälp av ett ekolod som är ett ovärderligt hjälpmedel för ett effektivt topofiske. Det behöver inte vara något dyrt skrivande lod utan det räcker med ett enkelt blinklod. Topofisket tycker jag fungerar bäst från juni till september då fisken står djupare. På vår och höst fiskar jag grundare i vikar, vid bränningar och runt uppstickande stenar i nära anknytning till land. Man behöver naturligtvis inte ha en så påkostad båt som min. En snabbgående båt förkortar visserligen gångtiden mellan de olika fiskeplatserna. Men det räcker gott med en enkel eka med ett portabelt ekolod för att bedriva ett givande topofiske efter gädda.
Jag använde mig av två utrustningar i mitt gäddfiske. En medium haspelutrustning med 0,35 mm nylonlina och en tungspenutrustning som klarar av beten upp till 150 gram. På den tunga utrustningen sitter en multiplikatorrulle, typ Ambassadör 6000, vilken är laddad med 30 punds dacronlina. Med den här utrustningen kan jag lätt kasta en magnumwobbler, typ Westins jätte. Dacronlinan hjälper mig att känna minsta lilla nafsning i betet och ger väldigt distinkta mothugg, tack vare sin stumhet. På våren använder jag skeddrag eller små wobblers som jag spinner in långsamt nära botten. Ibland kan gäddorna stå på kö in till ofta sydvästvända lekvikar. En solig aprildag kan ge mängder med lekmogen gädda i samma vik. Har du turen att träffa på ett sånt ställe, så nöj dig med en eller två matgäddor och sätt tillbaka resten, så de kan fortsätta med sina lekbestyr. Sommarfisket ute på de friliggande grynnorna och i djupbranterna blir oftast effektivast med en magnumwobbler i storleksklassen 15-35 cm. En stor gädda tar hellre ett stort bete som den både ser och hör på längre håll. Den ödslar ogärna energi på små beten under sommarmånaderna. Mina favoritfärger på magnumwobblen är den strömmingslika blå- och silverfärgade och den gulsvarta tigerstripen. Har man lärt sig sin läxa ordentligt och blivit en effektiv gäddfiskare, så får man ett ganska stort antal gäddor varje år. Som en sann sportfiskare ska man först och främst inte sälja fångsten och heller inte rovfiska ut bestånden. Om man som jag är ute efter en stor fisk vill man ogärna sluta sitt fiske när matgäddorna är bärgade. Det går ju bra att sätta tillbaks fisken, men det är också viktigt hur man sätter tillbaks den. En liten gädda kan man ta med en våt hand över nacken så att inte slemskiktet skadas. Nackgreppet fungerar inte på en stor gädda, utan här krävs andra metoder. Den enda metoden som är riktigt bra är att kroka gäddan i den tunna huden bakom underkäkens spets med hjälp av en vass huggkrok. Under själva losskrokningen av draget håller man gäddan utanför båten. Sprattlar den sig loss hamnar den då i vattnet utan att skada sig. En riktigt stor gädda tar man in i båten utan att lägga ner den på durken. Vågens krok förs in i samma hål som huggkrokens. Oftast håller gäddan sig still under vägningen och kan sättas tillbaka utan att slemskiktet skadats.
Här krokarna istället. Håv är helt förkastligt. Dels så skadas fiskens slemskikt av hovnätet. Dels så trasslar oftast någon av wobblerns krokar in sig i hovens nät. Under den varma årstiden, då gäddan strider hårt, bör man ha en kraftig utrustning så att kampen blir så kort som möjligt. Annars kan gäddan vara så utmattad efter kampen att det inte går att sätta tillbaks den. Det är mycket lättare att kroka, väga och sätta tillbaka en stor gädda oskadd om man är två som hjälps åt i båten. Delad glädje är ju dessutom dubbel glädje. Ett bevis för att den här återutsättningsmetoden fungerar är att jag fått upp samma gädda både en och två gånger vid flera olika tillfällen. En liten prick i hakan har varit det enda uppenbara tecknet på att gäddan suttit på en krok vid ett tidigare tillfälle. Ett litet R eller en missbildad fena har avslöjat att det varit fråga om samma gädda. Vägen igen. 11 och 11 och 2. Det finns några enkla verktyg som underlättar kroklossningen. En käftöppnare och en kroklossningstång förenklar borttagningen av betet och förkortar gäddans vistelse ovanför vattenytan. Vi får klippa av kroken, hullingarna. Hur mycket? 10,0.
Jag känner mig lyckligt lottad som har Stockholms skärgård så nära in på mig. Det är verkligen en fantastisk sportfiskemiljö som förenklas betydligt genom införandet av det fria fisket. Det här är en förmån som vi ska vara rädda om. Det gäller att fiska med omtanke och visa hänsyn mot skärgårdsbefolkningen. Visst är det fantastiskt att gå i land i en liten lugn skärgårdsvik för att fika. Man gör några kast för att försäkra sig om att inte någon gädda står och lurar. Men vad händer? Gäddan hugger och gör ett väldigt luftsprång. Men vad kort och tjock den ser ut. Efter det att Per och Anders visat upp fina tioklubbsgäddor och fört oss till en vacker öring bad vi Per ta en gädda som på beställning. Vi skulle vilja ha med kastet, hugget och drillningen utan att behöva klippa i filmen. Ska jag kasta här på där det finns fisk? Thank you.
7,5 kilo. 7,5 tror du? Ja. Tror du inte mer? 8,5 kanske. Ja. Den här gäddan väger 11,5 kilo och är stendöd. Men bli inte förvånad om den om något år väger 15 kilo. Ty ingen fisk växer så mycket efter sin död som just gäddan. Ja, i Norrland, där mycket annat har så svårt att växa, händer det till och med att filéade gäddor ökar i vikt.